Jag kom till Sverige när jag var 5 år gammal och det var 93. Från? Det var kriget i Bosnien då. Jag har en bosnisk-muslimsk bakgrund och det var folkmord vi flydde ifrån helt enkelt. Hur var livet i flyktingförläggningen? Jag introducerades till He-Man-serietidningar där, vilket var väldigt trevligt. Och det är den jag kan komma ihåg, så det måste ha varit bra. Ja. Mina föräldrar är väldigt nöjda, vet jag i alla fall. Vi hade en bra start i Sverige. Jag tror anledningen till att andra generationens invandrare lättare dras in i kriminalitet än sina föräldrar är för att de har inte den här erfarenheten av att behöva fly som deras föräldrar har. Deras föräldrar flydde. Och att behöva fly som flykting är en väldigt dramatisk upplevelse. Du tar dina livsbesparingar och sen slänger du det mesta av det du äger och försvinner till ett helt annat land där du inte vet hur man ska leva i princip. Föräldrarna får en slags respekt för den upplevelsen och vad det är. Men det får inte gängen. För att gängen växer upp i ett samhälle där en vänsterdominerad media säger till dem att de är offer. De har rätt att vara arga och de har rätt att hata vita människor. Och då uppstår en slags meningslöshet. Jag har liksom pratat med invandrare som inte ens är särskilt gettoaktiga. Som upplever en slags... De tror att bara för att de är invandrare så finns det inte någon poäng i att plugga eller försöka skaffa jobb eller göra rätt för sig. För ingen kommer vilja anställa en svartskalle ändå. Det är ganska konstigt att se någorlunda assimilerade invandrare resonera på det här sättet. Så man får inte underskatta vilket enormt inflytande mainstream-medier har på hur invandrare uppfattar sig själva. Och, det är mer den här offermentaliteten då? Ja, offerkomplex. Och det är inte så att de här människorna går runt och ser sig som offer. De går runt och är arga. Har du själv en muslimsk bakgrund då? Ja. Är det någonting som du praktiserar fortfarande? Betyder bakgrunden mycket för dig? Med bosnier överlag är det mer en kulturell identitet än en slags religiös hängivelse. Det kanske också är därför som bosnier har varit så lättintegrerade historiskt. Vilka positiva saker har du tagit med dig från den muslimska bakgrunden? Respekten för familjen, helt klart. Och på något sätt respekten för det traditionella. Jag har alltid haft mörk humor och hedonism som en sån image och så. Men i det privata har jag alltid varit tämligen traditionell. Respekten för familjen sträcker ut sig till andra saker. Det nuddar ju in till politiken på sätt och vis. För om du är en sån människa som inte vill skaffa barn i framtiden så har du inte anledning att bry dig om någonting. Och det kan man ju säga beskriver både svenska män och kvinnor. Alltså, det är problemet med ett samhälle som har hög levnadsstandard generellt. Japan har ju det problemet också just nu. Att folk överger det mänskliga, blir individualister och det demokratiska ansvaret försvinner när man inte riktigt har ett ansvar för morgondagen på det här sättet. Och det ser man ju med många av globalistpolitikerna, att många av dem har ju inte ens barn. Men vad är det då som är så kontroversiellt med dina videor? Ingenting om du frågar mig. Jag är bara en vanlig medborgare som läser nyheter och kommenterar på dem. Och allt jag läser, allt jag skriver kan vem som helst sitta på nätet. Så det är inget chockerande om du frågar mig. Som invandrare känner jag inte att jag behöver övernyansera saker hela tiden och påpeka att alla invandrare inte är våldtäktsmän. Jag vet om det. Det är därför jag har ett problem med svensk migrationspolitik. Det här att allt måste förklaras hela tiden i ständig pruttinuttig detalj. Att prata med en svensk publik lite är som att försöka prata med en kvinna. Och det menar jag inte på ett dåligt sätt. Jag menar bara att det finns en feminin kultur i det här landet snarare än en maskulin kultur. Det har man sett i olika kulturstudier. 70% av kvinnor i datingåldern 18 till 35 är feminister i det här landet. Så jag kan nog tänka mig att det är ganska svårt att vara man. Kan det inte vara tvärtom också? Att det faktiskt är ganska svårt att vara kvinna om nu majoriteten av männen är kastrerade, som du säger. Det är nog det. Jag tror det är väldigt förvirrande för kvinnor att växa upp i Sverige. För det kan nog vara lätt att känna att man vill ha den här hyperindividualiteten av att vara en affärskvinna och inte ha några barn och bara knulla runt och whatever. Men det feminister egentligen gör är att de idealiserar dåliga män. Feministidealet är ju i princip alfa rövhåls mansidealet som de flesta män inte är så... Det är klart man ska stå upp för sig själv och så vidare, men det här överdrivna, feminister idealiserar ofta bitches, liksom, riktigt dålig ton, riktigt dåliga karaktärsdrag. Jag kan tycka det finns en större dygd i att slappna av och bara följa sin biologi istället. När man har liksom levt hundratals år i fred, som svenskarna har gjort, så blir man bekväm.
Ni har en väldigt hög levnadsstandard här. Medelklassen är väldigt bred, väldigt stark. Medelklass brukar komma med ett medelklasskomplex. Så det blir väldigt mycket det här, vad de kallar det i USA för NIMBY, not in my backyard. Den mentaliteten är väldigt genomgående i det svenska samhället och det är ju sånt som driver politisk korrekthet. Ofta är det ju människor som inte har någon erfarenhet med det de pratar om. Det är ju godhetskrigaren som väsen som liksom tar sig an någon slags fin stämpel för människor som de oftast inte känner. Det var politisk korrekthet är, det var som formade och driver det väldigt mycket. Det är utmaningen med att ha det bra. Att man börjar leta efter småsaker som problem istället. Svensk migrationspolitik tenderar att föda fördomar. Hur menar du då? Den är så ansvarslös att den skapar alla de här problemen, men problemen tar ju plats på ett ställe. Det är inte i svenska områden vanligtvis. Sverige har varit väldigt segregerat bostadsmässigt när det kommer till. Det var ju först 2015 tror jag som alla kommuner tvingades ta emot flyktingar. Innan det var det lite mer valfritt. Och då fick ju alla kommuner uppleva problemen liksom. Och då tabut kring invandring försvann lite där tyckte jag notera runt 2016. Helt plötsligt så skriver Expressen och Aftonbladet om de här sakerna som har varit ganska självklara för oss ganska länge. Kan det också finnas ett ekonomiskt intresse med den här flyktingpolitiken till Sverige och västvärlden? Det finns flera ekonomiska incitament för att hålla igång en ansvarslös migrationspolitik. Gör det. Överklassen tjänar enormt på det. Advokater tjänar ju multum på alla de här asylfallen och fastighetsägare. Den bostadskrisen vi haft de senaste åren har ju verkligen drivit upp priserna och invandringen driver bostadskrisen. Så det är bokstavligt många som blir rika på den här massinvandringen och lite problemen de skapar. Jag tror jag har haft en väldigt stor påverkan på Sverigebilden utomlands. Exempelvis för att jag pratade om de här sakerna långt innan någon gjorde det. 2015 var det ingen som såg till att översätta svenska nyheter till engelska och man får en spridning på sociala medier som gör att man når väldigt många fler en YouTube-video som där jag raljerar är mycket mer underhållande än en artikel skriven upp och ner. Så det i sig, kollar man på Welcome to Sweden exempelvis, den har ju fått 3,7 miljoner visningar. Och det är betydande. Det är bara en video. Jag har gjort många videor sedan 2015 och jag har haft kontakt med flera amerikanska rätt populära debattörer. Paul Joseph Watson och Sargon of Akkad och Gavin McInnes. Infowars? Ja, sedan 2015 ungefär. Så utomlands, jag har varit, och jag har också fått förfrågningar av andra länders public service. Schweiz public service kom hit inför ett val. Och de ser inte dig som så kontroversiell? De delar inte mina åsikter men de var mycket mer intresserade av att ställa frågor. Det får man inte med svenska journalister. När jag började vidare på engelska har jag fått människor från alla möjliga länder. Frankrike, Belgien, Brasilien till och med som skriver till mig och säger att vi har samma problem här. Exakt samma problem här. Så det här är en agenda som prackas på i många olika länder samtidigt. Och det är den här perversa idétrenden av globalism helt enkelt. Ja, du tror att att det finns någon slags global agenda för att... Jag vet inte om det är en global agenda så mycket som att jag tror att vissa idéer tilltalar till vissa personer. Och typiskt sett, kollar man på mainstream-medier, kollar man på de som jobbar där så är det ju liksom lite finare folk kanske. Det är inte ofta man ser arbetarklass med mikrofon.